Trollstaven. Det är bra att den är där nu för att jag ville ha fruktsallad. Jag tänkte göra det. Och då behöver jag lite grejer. Och då trollar jag fram de grejerna. Är ni med då? Hokus, fruktsallad. Pokus, filiokus. Åh, coolt! Ha! Det funkar. Som vanligt så gör den jobbet den här. Ja, men fruktsallad var det. Då har vi frukt. Och så har vi en skål som själva fruktsalladen ska hamna i. Och skärbräda och kniv. Kniven, aldrig använda själv. Då behöver man ha en vuxen så man inte skär sig i fingrarna. Då får man ta, sån frukt som man tycker om. Som är ens favoritfrukt. Jag kör lite äpple. Så där. Så får man skära bort skruttet här. Så här. Så. Så där. Och så får man skära i små bitar. Så där. Så tar vi den här andra lilla biten också. Så, då var äppelbitarna klara. Lägger jag in dem. Och sen så vindruvor, alltså vindruvor är inte så stora så de kan man kanske lägga som man vill så här. Eller så här utan att skära menar jag. Och vill man skära dem så kan man göra. Då kan man ta en vindruva och så skär man den så där så blir det lite roligare kanske. Vad vet jag. Banan tycker jag om. Tar ju det också. Hoppsan hejsan. Nu regnar det frukt här. Ska vi se. Banan. Skala. Och då brukar jag göra bara såna här pengar. Så här. Ja, de kallas för pengar för att de ser ut som pengar. Så, banan. Gott. Då lägger vi in det också i skålen. Alltså, vet ni varför? I vanliga fall när man bara säger sallad, då tänker man ju på grönsaker och tomater och sånt där. Jag ska ha päron också. Om man säger fruktsallad, ja då tänker man, ja, då betyder det att det är som en sån här vanlig sallad, fast man har bytt ut. Gurkan är ett päron och tomaten är en banan till exempel. Nu är det päron här ska vi se. Så. Så där. Man kan ju ha en massa olika grejer, men det här tycker jag duger för min fruktsallad. Ha. Vet ni vad? En sak till kan man ha. Om man vill, det är att man kan ta några såna kex. Så, och så kan man göra små bitar. Så lägger man över dem där.